kanske Doras Ekös. Ett gäng där inne. Sen har vi lite mixade Guppis, Anders, Albinus och Sistrus. Sista Carlito. Corridoras Panda. Svårt att se, men... L147. Och Corridoras nätpansarmål kallas han också. Ägg till plock i morses. Corridoras. Corridoras, Chelsea Black och Merlini. Och han ser smalare och ett gäng med skräpräcken. Tomt kvar. Ett gäng med vildfångare med Lini. Salosis. Ingen. Några stycken. Tomt kvar till. Aratus. Sen går det här synodontus bättre kolar där också. Lite mindre. Flöjfinnarnas zebrafiskar. Guldbarber. Pandabarber. Och lite vanlig bruna cistrus.